Fjällrasen är en av våra äldsta lantraser. Den kommer ur östinvandringen från Finland. Man har sett att Island importerade djur från Norge på 800-talet. Och det var östlig kotyp. Det kan ha alla färgkombinationer. Det är en härdig ko. Förr gick det och betade på skogen och hittade alltid hem. Det har som en inbyggd kompass. Kalvarna är väldigt människokära. Flest djur finns i norra delen av Sverige. Ja, det är ju ett familjejordbruk då, så vi, och en skogsgård med naturbeten i huvudsak. Och mjölkproduktionen är ju basen i produktionen. Ja, det började 1978, då köpte vi de första fjällkorna. De var jättebra de här korna. De passar bra här i de här naturbetesmarkerna. De har lätt att ta sig fram och bra grovfoder med andra och bra betesdjur, betesök då. Så att det har funkat bra. Väldigt sociala djur. Är det? Vad innebär det? Syns inte det. Ja, det är 470 malin och efter en tjur som heter 6758 bula. Fjällkorna kan se ut precis hur som helst egentligen. Men det här vita är ju det vanliga, annars kan de både vara helt svarta och helt bruna. Och även grått förekommer. Det här är 336 malin. Och det är pensionären här i besättningen. Och de har mjölkat över 100 ton. Jag tror att om man ser på såna här gamla bilder från seklets början, men för länge sedan, så i färboden då står det en liten ko där som är handmjölkad med ett litet djur som är jättelitet och långa spenar. Det är klart att det är väl den fördomen med dåliga djur som man har. Nu kan jag inte säga att de har bra djur, för den här har ju inte bra djur, men de har ju 15 år, så då blir det ju så här. Det är ju som gamla tanter det här. De ser ju inte ut som Brigitte Bardot när hon var 25 precis.